Välkommen till en presentation av korttidsprojektets slutrapport. Den här förstudien inleddes sen sommaren 2012. Utgångspunkterna för förstudien är 2011 års trafiksystem och 2011 års ekonomiska resultat och servicenivån för 2011. Detta på grund av att när förstudien inleddes så fanns hela 2011 års ekonomiska resultat klart. Och vi kunde grunda de ekonomiska beräkningarna på det. Servicenivån kan definieras då som den genomsnittliga turtätheten kombinerat med fartygens kapacitet. Och målet med servicenivån är att den ska då tillgodose skärgårdens behov av transporter av människor, fordon och gods. Stigande driftskostnader och begränsad tillgång på budgetmedel visar då att det finns ett behov av förändring av trafiksystemet. Dagens trafiksystem i skärgården har byggts upp då sedan bilfärjetrafiken inleddes med Föglofärjan mellan Fastaåland och Föglo 1957. Samhällsstrukturen i skärgårdskommunerna är uppbyggd efter nuvarande trafiksystem där människor, fordon och gods transporteras med samma fartyg året om. Sedan 1958 så hade funnits olika idéer vad som kan förändras i skärgårdstrafiken. Vi har hittat då ett brev som Kökar skickade till den dåvarande landskapsregeringen där de önskade att man skulle förkorta färgpasset till Fögle genom kortrutt. 1966 så utfördes det ett stort planeringsarbete som resulterade i en generalplan för en förbindelse genom skärgården. Den planeringen utfördes av Sydvästra Finlands regionplaneförbund. 1993 hade studerats olika alternativ för fasta förbindelser eller förkortade färgpass mellan Fögle och Fasta Åland. 2005 lämnades det första kortrutsmeddelande till lagtinget och 2011 kom ett andra. Och det är det meddelande från 2011 som ligger till grund för denna förstudie. Gemensamt för alla dessa tankar är att de presenterar olika åtgärder, tänkbara åtgärder för att effektivisera trafiksystemet. De flesta av dessa åtgärder bygger på att göra infrastrukturinvesteringar som minskar driftskostnader. En genomgående tanke genom åren har varit att på det viset skapa en kostnadseffektiv bastrafik som möjliggör en levande skärgård. Och bastrafik har vi definierat som trafiken som är nödvändig för att tillgodose samhällets, människorna och näringslivets basbehov. Samhällsfunktionerna i skärgården är direkt knutna till den trafik som landskapsregeringen tillhandahåller i skärgårdstrafiken. I och med att samhället och trafiken har utvecklats tillsammans. Tankarna och idéerna samlades till det meddelande nummer 3 2011 som landskapsregeringen då presenterade för lagtinget. Och det meddelandet ligger som grund för den här förstudien. I meddelandet så kan man säga att målsättningarna för den här förstudien fastslås. Landskapsregeringens målsättning i meddelandet var att man genom att förändra trafiksystemet då skulle skapa en trygg förutsägbar trafik som beaktar det bofastas, näringslivets och fritidsboendes behov. Och att trafiken skulle bedrivas ur ett hållbarhetsperspektiv och beakta sålunda ekonomiska, miljömässiga och sociala effekter. Och det är de här ekonomiska, miljömässiga och sociala effekterna som vi har utrett i denna förstudie.
målsättningarna från korttidsmeddelandet konkretiserades då till en projektplan för det här projektet. Och projektet då planerades under tidig höst 2012, genomfördes därefter fram till hösten 2013 och har då sammanställts i slutrapporten. I den här slutrapporten som idag presenteras då under november-december 2013. Och resultatet av förstudien, det är som sagt den här slutrapporten som nu presenteras. Själva rapporten är 76 sidor lång. Det finns 27 bilagor, ett antal underbilagor till den här rapporten. Totalt omfattar hela utredningen cirka 1600 sidor med information. Och nu kommer vi att gå in på resultatet och presentera tre olika alternativ, och vi börjar med det mest kostnadseffektiva alternativet som vi har hittat. Det här alternativet bygger då på att södra linjen och tvärgående linjen förkortas, eller ska vi säga byggs om genom kortrutt över Fögle. Fögle linjen förkortas med så långt det är möjligt från Fögle sidan. Norra linjen delas upp i tre delar kan man säga mot dagens två. Att vi har en linje mellan Vårde, Snäcke och en linje mellan norra Kumlinge och vidare mot Torsholma. Ova Osnäs skulle bli orörd. Och i paketet så finns även med en bro över Prästesund. Det här är ett exempel av hur man skulle kunna kostnadseffektivisera skärgårdstrafiken. Det här kortnutsystemet så skulle ge då kortare eller oförändrade restider mot idag. Nuvärdet efter 40 år för investeringar och driftskostnader i trafiksystemet är cirka 40 miljoner lägre än för dagens trafiksystem. Investeringarna ska vara återbetalda efter 12 år efter att de är genomförda och systemet verkar. Vi uppnår lägre utsläpp från färjorna än idag, även om vi räknar in den ökade biltrafiken över öarna så bedöms utsläppen till luft vara lägre. Vi kommer att ha en negativ lokal miljöpåverkan vid investeringsprojekt. Vi kommer att få kortare restider och en förbättrad förutsägbarhet på lång sikt. Med förbättrad förutsägbarhet på lång sikt så menas att i och med att driftskostnaderna för själva trafiken sänks så är det lättare att budgetera medel till trafiken och bibehålla trafiken på den nivå som behövs då. Vi kommer att få ökade väntetider i resorna på grund av att vi har flera byten. Att när man kommer till en färja så måste man oftast vänta för att köra ombord. Just den här biten så kan då medföra att trots att resan tar kortare tid så kan den upplevas som längre eller besvärligare just på grund av de här väntetiderna av den enskilda personen. Och ett sådant här system då skulle ge en större möjlighet att anpassa trafiken över det faktiska behovet, att hantera säsongsvariationer hantera säsongsvariationerna i trafiken med förändrade turlistor, att större turtäthet när det finns ett större behov helt enkelt. Det näst mest kostnadseffektiva systemet är väldigt likt det bästa då. Här är egentligen skillnaden att norra linjen från Hummelvik skulle behållas som den är idag. Att den går via Änklingen, norra Kumlinge vidare till Lappo.
i södra skärgården skulle trafiken förändras precis som i föregående alternativ då. Här kan man säga att nuvärdet för trafiksystemet efter 40 år skulle landa på cirka 38 miljoner. Så skillnaden är ganska liten. Och det tredje mest kostnadseffektiva alternativet skulle se ut så här. Det bygger då på att norra linjen är uppdelad i tre etapper som i första alternativet, i det mest kostnadseffektiva alternativet vi presenterar. Och att tvärgående och södra linjen nu bägge ansluter till Östra Fögle. Här skulle nu värde då ligga cirka 32 miljoner lägre än nollalternativet, vilket vi kallar då dagens trafiksystem i den här förstudien. Varför blir då kortrutt billigare? Grundidén är ju det att trafikanter och gods i större utsträckning då förflyttas då på land istället för till sjöss. Att investeringar i infrastruktur görs om det minskar driftskostnader. Och den här minskningen av driftskostnader då ska då finansiera infrastrukturinvesteringen. Och kortare rutter ger också då en större flexibilitet och utnyttjandegrad av färjorna. Man får ett effektivare trafiksystem. Man öppnar framtida möjligheter för mindre och snabbare passagerarfartyg genom att bastrafiken då kräver mindre kostnader, är billigare då, så finns det en större möjlighet att hitta på nya trafiklösningar. Man kan också säga då att ansvaret för resorna förskjuts i större utsträckning till resenären. Så det innebär ju då att istället för att man åker på en färja i två och en halv timme, så kommer man att åka på kanske ha två färjpass då som är då kortare, och däremellan så måste man själv ta sig antingen då med bil eller cykel eller kollektivt då. Sen kräver ett kortrutsystem också då att kollektivtrafiken utvecklas i skärgården så att det finns möjlighet att göra resor utan personbil. Den ekonomiska beräkningsmodellen som vi har använt då är nuvärdesmetoden. Och metoden räknar fram värdet av olika alternativ och gör dem jämförbara med varandra. Det alternativ då som har lägsta nuvärde är det förmånligaste. Och genom att använda metoden så kan vi summera årliga driftskostnader och punktvisa investeringar till ett nuvärde. Och ett nuvärde då, det kan man mycket förenklat beskriva då som värdet då, som svarar på frågan att hur mycket pengar måste jag sätta in idag för att ha x pengar om y år. Alltså vi får veta vilket värde trafiksystemens summerade driftskostnader och investeringskostnader har idag om vi ska kunna köra trafiken i 40 år. Och nuvärde då ska användas som en jämförelse mellan nollalternativen och kortrutsalternativen. Och i den här då förstudien så har vi redovisat då nuvärdena i kurvor, där vi alltid då jämför nollalternativet då med kortrutsalternativen. Kurvorna då ger en information om hur nuvärdena ackumuleras och visar då effekterna av investeringar och driftskostnadsförändringar jämfört mellan nollalternativet och kortrutsalternativet. I nuvärdesberäkningarna då så har vi fört in då investeringar, broar, vägar, hamnar, frigående färjor och linfärjor som påverkas eller som gör skillnad mellan systemen. Vi har även lagt in då driftskostnaderna för trafiksystemen, alltså kostnader för drift och tonnage, kostnader för underhåll, bränslekostnader. I de här kostnadsberäkningarna så har vi använt bränslekostnader för diesel ännu.
Lägger man in då LNG så förväntas de sjunka något. Men i och med att det sjunker då lika i nollalternativet och i kortslutsalternativen så kommer det inte att påverka slutresultatet. Det här är en kort presentation av en kort sammanställning av investeringskostnaderna då för nollalternativen och det bästa, näst bästa, tredje bästa kortslutsalternativet som vi har lyft fram i slutrapporten. Vi kan då säga att vi har vi har egentligen fyra projekt i de här kortslutsalternativen då som ger de här sänkningen av driftskostnaderna, de årliga driftskostnaderna. Investeringarna då är beräknade för 40 år framåt. Driftskostnaderna är beräknade för 40 år framåt och nuvärdet då är den här 40-årsperioden. Orsaken till att vi har valt just 40 år är att det är den ekonomiska livslängden för fartygen. Man kan se här att investeringskostnaderna totalt sett, om man räknar in då tonnage och infrastrukturinvesteringar, inte skiljer sig så mycket mellan nollalternativet och kortslutsalternativen. Och så ser man då att enligt beräkningarna att driftskostnaderna då sjunker ungefär 3,3 miljoner till det bästa från nollalternativet om de här investeringarna görs. Och det är det här förhållandet som gör då att nuvärde sjunker för kortslutsalternativen. Nu ska vi visa då en jämförelse med nuvärdeskurvorna då. Vi börjar mellan bästa kortslutsalternativet och näst bästa kortslutsalternativet. Här ser vi då att det bästa kortslutsalternativet då har ett cirka 40 miljoner eller 8% lägre nuvärde efter 40 år med bibehållen servicenivå. Och att då för det alternativet då skulle investeringarna vara återbetala efter cirka 12 år. Det näst bästa kortslutsalternativet då där är nuvärdet för kortslutsalternativet 38 miljoner lägre eller cirka 7,5% lägre då efter 40 år. Och fortfarande för en trafik då med bibehållen servicenivå, samma servicenivå i nollalternativet och kortslutsalternativet. Och samma återbetalningstid. Nu visar vi då det bästa kortslutsalternativet med det tredje bästa kortslutsalternativet och här är kartorna då. Hur de ser ut som en repetition. Där ser vi då att det tredje bästa kortslutsalternativet då ligger cirka 32 miljoner lägre än nollalternativet, nuvarande trafiksystem, efter 40 år i nuvärde. Cirka 6% lägre. Och återbetalningstiden är också likadan, den skiljer inte så mycket. Så de här tre alternativen är alla bättre än nollalternativet. Vi har också då tittat på miljöeffekterna av det här. Och man kan ju konstatera då att alternativen då är i stort sett likvärdiga ur miljöhänseende. Och direkt är det så att där vi gör investeringar så kommer vi att ha negativ miljöpåverkan där vi går ut i orörd natur och ska bygga någonting. Den positiva biten är att vi genom då kortslutssystemet då förbättrar klimatet. Vi får lägre koldioxid och kväve och svavelutsläpp. Genom att utsläppen från sjötrafiken minskar. Trots att vi får lite större utsläpp från fordonstrafiken över öarna. Så totalt sett så får vi lägre utsläpp då till luft.
Vi har även i det här projektet en MKB som är på gång som kommer att delges allmänheten så småningom. Och MKB:n är då den helhetsbedömning av miljöeffekten av det här, av ett förändrat trafiksystem. Och i MKB:n då så redovisas då eventuella miljöeffekter från investeringsprojekt och förändringar av själva trafiksystemet. Mera i detalj. Samhällskonsekvenser. Vi har även studerat såna i en samhällskonsekvensbeskrivning. Både MKB och den här samhällskonsekvensbeskrivningen då så hade sin början i avgränsningssammanträdena som vi hade i början av juni, där vi var runt i alla skärgårdskommuner och träffade människor. Resultatet av den då kan man väl säga att på plussidan för samhället, det hamnar då kortare restider, då en förbättrad förutsägbarhet på lång sikt, framförallt då på grund av att genom att sänka driftskostnaderna så är det lättare att budgetera medel för trafiken, att bibehålla trafiken på en jämn nivå. Det är väl kanske en av erfarenheterna vi har fått från våra besök i skärgården, att just den här förutsägbarheten på lång sikt av trafiken, att man kan tro att vi har en jämn trafik i skärgården under många år, att det är den viktigaste förutsättningen för att skärgården ska leva trafikmässigt. Att ska man våga satsa och bo och investera, så vill man veta att det finns en trafik. Att det finns en tro på framtiden. Och genom att kostnaderna för driften minskar, så minskar också känsligheten för omvärldsförändringar. Vi kan skapa då en bättre möjlighet till samverkan då både inom och mellan kommunerna genom att effektivisera trafiksystemet. Och allt det här då ger också näringslivet då en förbättrade möjligheter att verka i skärgården. På minussidan med kortrutsalternativen då är ju egentligen att det är den här försämrade förutsägbarheten på kort sikt, alltså en effekt av att en resa då tar, även om den tar kortare tid, så kan den upplevas som längre på grund av att man måste göra flera byten. Det skapas en osäkerhet att det finns flera tider under resan som måste hållas. Missar man en så kanske resan avbryts. Man kan missa en avgång på en färja eller någonting på grund av något. Och då blir man liksom fast där. Så det är liksom den här negativa biten av det. Restiderna då. I slutrapporten så finns de redovisade i tabeller då. Där man kan säga att är det en pil neråt så är restiderna bättre. Är det en pil uppåt så är de längre. Och i restiden då så ingår då resa med fordon på väg då. Har vi räknat en snitthastighet på 55 km i timmen. Vi har väntetider i hamnar. Både för linfärjor och för frigående färjor. Vi har lagt schematiskt på 5 minuter för linfärjorna och 10 minuter för frigående färjor i alla beräkningar. Vi har restider med färja, frigående färja. Så har vi räknat med 11 knops hastighet och en linfärja med 4 knops hastighet. Vi har lagt in väntetider då vid frigående färjors angöring i mellanhamn om 5 minuter. Vid varje angöring. Och så har vi räknat då med de här samma hastigheter för alla alternativ. Alltså även nollalternativet är omräknat i det här. Så att man kan inte direkt jämföra det här med dagens körtider. I och med att färjorna har lite olika hastigheter när de kör idag. Och som vi sa i början, att generellt sett så ger vi kortrutsalternativen kortare eller likvärdiga restider som nuvarande system då mot fasta Åland. Så, nu kommer vi att byta speaker. Nu kommer nästa.
De alternativ som visats tidigare är alltså alternativ som har visat sig vara en god ekonomisk, goda ekonomiska alternativ. Vi har under förstudiens gång även studerat andra alternativ. De alternativen tar sin ursprung från kortrutsmeddelandet som presenterades 2011. Alternativen har vi summerat ihop till 4 stycken alternativ, och kartan som vi visar nu är en presentation av de alternativen. Jag tänkte lite fort dra de 4 alternativen för att visa vad vi har studerat. Gemensamt för de här 4 alternativen är norra skärgården med utbyggda vägar uppe på Lappå, med ny hamn på södra Lappå, norra Lappå, för att göra kortrutt mellan Lappå och Kumlinge. Även utbyggnad av vägar på norra Kumlinge och Bärö för att skapa kortrutt. Sen vidare ner mot mellersta skärgården till Snäckö, utbyggnad av vägar på Seglinge för att sen skapa kortrutt ner mellersta skärgården ner till södra skärgården. Och det är här från den mellersta skärgården till södra skärgården som de här 4 alternativen skiljer sig. Alternativ 1 då, om vi tittar neråt mot mellersta och södra skärgården, så går trafiken till ett nytt färjeläger på nordvästra Sottunga. Och trafiken kommer till norra Föglö. Trafiken från Kökar går till östra Föglö. Där är en nytt färjeläge. Och förbindelsen mellan fasta Åland och västra Föglö är utbyggnad av vägar på västra Föglö. Men även utbyggnad av vägar ganska långt ut på öar och skär på fasta Åland. För att skapa ett kort färjepass mellan fasta Åland och Föglö. Alternativ 2 är, om vi tittar på västra Föglö, likadant som tidigare alternativ. Men trafiken från Kökar och Sottunga möts i en gemensam hamn någonstans på östra Föglö. Så i alternativ 2 finns alltså inte norra Föglö färjeläge kvar. Alternativ nummer 3 har vi återigen ett färjeläge på norra Föglö och ett färjeläge på östra Föglö. Skillnaden här nu som ni ser är att nu är en tunnel då redovisad mellan fasta Åland och västra Föglö. Och fjärde alternativet, återigen tunnel mellan fasta Åland och västra Föglö. Men precis som alternativ nummer 2 kommer trafiken gå från Sottunga, nuvarande hamn, ner till östra Föglö där Kökar och Föglö möts i en gemensam hamn. När vi har studerat de här 4 alternativen så har vi också kommit fram till olika restider. Och restiderna finns ju redovisade i slutrapporten. Här kan man också säga, precis som de tidigare alternativen som vi har gått igenom de bra alternativen, ekonomiska, så är de flesta restiderna bättre, alltså kortare restider. Utom i några undantagsfall där Sottunga trafiken går ner till östra Föglö, där det blir något längre. Samhällskonsekvenser har vi studerat för de här 4 alternativen också, och de är, kan man säga, identiska eller väldigt lika, men i summeringen så är de identiska med det som de andra alternativen är. Det är kortare restider, det förbättrar förutsägbarhet på lång sikt för att man får ett stabilare system. Ett billigare system eller ett system med lägre kostnader innebär också en minskad känslighet för omvärldsförändringar. Bättre möjlighet att samverka mellan kommunerna och självklart också då för näringslivet. Men en försämrad förutsägbarhet på kort sikt
eftersom ett korthussten innebär byten och väntetider. Miljökonsekvenserna är även studerade för de här fyra alternativen. Och precis som tidigare då så är det så att bygga ute i skärgården, att gå igenom obruten terräng, medför negativa konsekvenser. Men i det stora hela så ett utbyggt system ger lägre körtider, lägre koldioxidutsläpp, vilket då kan vara positivt. De här fyra alternativen har vi då också såklart studerat ekonomiska konsekvenserna av. Och det är här som vi då kommer se att inte de här alternativen är några goda alternativ vad det gäller ekonomin. Just nu visar vi ju då det vi kallar för ackumulerad nuvärdeskostnad för det befintliga systemet på 40 år. Om vi då lägger på korthus alternativ 1 så ser vi att kurvan hela tiden ligger ovanför då den nuvarande kurvan, vilket gör att alternativ 1 är inte ett gott ekonomiskt alternativ i förhållande till nuvarande system. Och likadant för alternativ 2 som är väldigt likt alternativ 1. Där har vi inte heller någon brytning mellan kurvorna. Och när vi lägger på alternativ nummer 3 så blir differensen ännu större. Och det är ju då tunnelinvesteringen som ger en väldigt, väldigt hög kostnadsutveckling. Och likadant för alternativ 4 som också har tunnel, så skiljer inte det sig speciellt mycket mot alternativ 3. Så man kan säga att ingen av alternativ 1 till 4 som jag gått igenom nu är goda ekonomiska alternativ. När vi har studerat de här fyra alternativen som egentligen utredningen inleddes med, så har vi kommit fram då till delprojekt som inte är goda ekonomiska eller hållbara alternativ som vi har ringat in. En snabb genomgång av dem kan vi titta på här på bilden. Då har vi att investeringarna uppe i Lappo med vägar och nya färjelägen är så pass höga, stora investeringar, så driftkostnadernas minskning inte ger tillbaks den investeringen på 40 års tid. Likadant är med investeringen på Norra Bärö, och den driftskostnadsminskningen som blir av de investeringarna ger inte heller tillbaks på 40 års tid investeringskostnaderna. Och det är samma sak med investeringen på Seglinge. De kostnaderna är också för höga i förhållande till driftinbesparingarna. Vi har ju nämnt tunneln, vi såg i kurvan alldeles nyss. Att tunnelinvesteringen är en väldigt stor investering och kan aldrig motiveras enbart med en driftkostnadsinbesparing på färgerna. När man då vänder på det hela och plockar ut det som då var de goda ekonomiska lönsamma investeringarna, så mynnar det ut i de alternativen som vi presenterade i början på den här presentationen. Och nu ser vi på kartan då en av dem, eller summerat de förslagen som är kvar, som är goda investeringar. Och det är ju alltså en utbyggnad på Västra Föglö. Det är utbyggnad på Östra Föglö och en ruttomläggning, en alternativet mellan Hummervik och Snäcke, med en utbyggd hamn på Snäcke. Alternativt att färjerutten går till Norra Kumlinge. Och i mitten att Sottunga har en investering på nordvästra sidan med nytt färjeläge.
Ur resenärens perspektiv, att färdas i kortrutsystemet, så bör man tänka på att ett utvecklat kollektivtrafiksystem måste till för att kortrutsystem ska fungera. Bussar måste kunna matcha ihop med färjeavgångar, och resenärer utan bil måste kunna ta sig från färjan till en annan färja. Bastrafikbehovet är ju viktigt för skärgårdsborna, och den kan vi då tillgodose med en lägre kostnad. Det blir ett stabilare ekonomiskt system över tiden. Krav på samordnad bokning är ju såklart också viktigt, att det fungerar lätt och smidigt och är stabilt, just för att kunna boka en samordnad resa genom skärgården. Ur resenärens perspektiv också är ju det ett positivt att det är en bättre långsiktig förutsägbarhet, då man vet att man kommer ha ett system som finns över tiden. Man vet att basbehovet finns där. Systemet ger också en flexibilitet i trafiken med avseende på säsongsvariationer, då man till exempel kan i korta rutter öka eller göra tätare avgångstider vid högsäsong. Det är även en flexibilitet för hur tonnaget kan användas över årets variationer. Men vi har också sagt att man kan uppleva fler byten som mer oförutsägbart, då man måste engagera sig mer i resan och upplever väntetider som en belastning. I slutsatsen på vår slutrapport så säger vi då att det går att bygga ett kortrutsystem med en servicenivå enligt 2011, så ger det efter ett par året, när systemet är färdigställt, en stabil och minskad kostnadsutveckling. Det ger också kortare restider i de flesta fall. Till slutsatsen vill vi som har gjort rapporten också lägga följande tankar och text. En av hörnstenarna i en levande skärgård är ett väl fungerande transportsystem. Denna förstudie visar att befintligt trafiksystem kan förändras så att långsiktig hållbarhet uppnås. Ett förändrat system ger driftkostnadsinbesparingar som tryggar stabilitet och servicenivå. Förstudien kan ligga till grund för kommande beslut för fortsatt satsning på en levande skärgård. Och med det så vill vi tacka så mycket för den här presentationen.